För det är en sak att diskutera hur man ska platta till en kurva för att klara en kris som kommer uppstå i sjukvården. Men en annan fråga att se, vad är det vi utsätter oss för risker om vi tittar i ett perspektiv av 20-30 år, om man har en djup kris som leder till exempel till en massarbetslöshet, vilket inte är svårt att kalkylera med om man ser att den här utvecklingen som vi just nu har med den nedstängning av Sverige som pågår skulle fortsätta för ytterligare ett halvår. Då kommer det få betydande konsekvenser för det mesta i samhället under lång tid framöver. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.